35 hur gör du för att jämföra storleken på två tal i blockform med olika nämnare med mindre räknare? Ja, det kan man bara dividera det. Utan räknare, ja, då måste man förlänga den eller förkorta den så att de har samma nämnare. Det är lättare att se. Till exempel, ja, 8/9. Och sen, vad blir det? 10/11 till exempel. Hur kan vi se vilken av dem som är minst till exempel? Eller kanske det är lättare, det är lätt att se där då. Men kanske vi kan se här. 9 ser vi. 9/11. Så kan man förlänga den med 11. Med 11. Det här med 9. Med 9. Så har vi 88. 99. Och här är det 81. 99. Till exempel. 99. Kanske heter det. Så det är lättare att se. Men den min original då. Kan vi kanske titta. Sen 10/11. Ska vi se. Så kan vi göra exakt samma. 11 där. 11 där. 9 där. 9 där. Så har vi 88. 99. Här är det 90. 99. Så ser man att vilken av dem som är störst. Eller vilken av dem är minst. Så skulle jag göra ju. När jag har ingen miniräknare. Men om jag har miniräknare. Det är lika bra bara att knappa in i miniräknare.